sekunder kvar till start. Händerna i luften allihopa och njut av dagens jobb. Nu ska det äntligen bära iväg. Vi tar oss ner till Slottsskogsvallen. Solen skiner över staden och allt känns okej. Det är dags att göra sig redo. Jag mjukar upp, stretchar mina lår. Jag känner av adrenalinet. Spänningen stiger, pulsen ökar innan startskottet går. Vi kämpar upp för backen innan Älvsborgsbron. Sköna vibbar när vi springer genom Hisingen. Hör alla musiker som lirar mitt i folkfesten. Vi passerar alla människor som står och hejar längs avenyn. Stannar vi utan platsen, dricker två muggar vatten. Super in atmosfären, får den sista energi. När vi har kommit i mål ger vi av Boeing kontroscenen om vi som ska bära sig. Efter Göteborgs, my man, har vi sprungit genom hela stan. Kom ner till Korsvägen och efter fest, då är det under mammar. Efter Göteborgs, my man, knör det in när det är först i kvar. Då vill man kola ner, då parta loss och kom och festa på min kontro med oss. Motionärer, grabbar Barbados, killarna i tre drag. Inga välväxta muskulaturer, ingen kondition som Gunde Svan. Men vi har kämpat glöd som blir